Anita Schulman. Jag vet inte riktigt vem det är, men har hon gift sig in i... Jag vet inte vem hon är. Jag skulle gissa att det är Alex fru. Det tror jag. Och kanske, ja, det kanske det. Ingen aning. Enligt Anita Schulman... nej, nu ska vi se här. Det är Instagram som har gjort en algoritmändring som slagit hårt mot influencers. Aj. Ja, det är ju ett, de har inget fack heller, influencers. Ja, men de börjar få det. Jag har hört att det till och med finns någon så här gymnasie där man kan utbilda sig till influencer. Oh. Obsant. Hon säger så här. Alla är frustrerade över det här. Alltså Instagrams algoritmändring. Det är psykiskt skitjobbigt att plötsligt se hur följarna försvinner. Och det har Instagram definitivt inte tagit med i beräkningarna. Det psykiska, nej. Nej, de psykiska plågorna där innebär. Jag tänker, om jag som snart är 40 år känner den här stressen. Hur känner inte yngre influencers då? Instagram borde vara väldigt konkurrenskänsligt just nu när alla är så missnöjda. Så det kanske blir så att passar inte galoscherna så sticker alla influencers den här resursstarka gruppen. Jag tänkte du inte på Instagram, va? Att det finns fler. Tyckte det var som att liksom få ett vykort från en helt annan planet där Anita Schulman sitter och oroar sig för... Alltså hon känner den stress hon som 40-årig influencer känner. Och hon kan bara föreställa sig stressen som slår ner som en jävla bomb i skallen på alla yngre influencers som har satsat på det här, som trodde att influencer, alltså samhället kan förändras, tiderna, vi går mot nya tidevarv, men folk kommer alltid behöva influencers, har de fått höra. Och så bara visade det sig att det är jätteskört och satsa på det var bara en liten algoritm som man det kan var liksom på. Man har hört att det liksom har alltid funnits influencers, kommer alltid finnas influencers. Och det är bara att föreställa sig hur liksom vänder man den atlantångan? Att som ung har börjat satsa på att bli influencer. Vad ska jag bli nu? Jag kan ju inget annat. Jag tror att de yngre känner så här, inte alls som Anita Schulman, utan att de tänker att okej, jag som 17-årig influencers, jag kan göra något annat. Ja. Men Anita Schulman som 40-årig influencer, det är där det blir jobbigt. Ja. Just det. Tänk de 60 eller 56-åriga influencers som har bara 10 år kvar på sitt arbetsliv. Vi var nästan i hamn, tänker de, men så rycktes mattan undan. Ja, det är tråkigt. Sitter man nu arbetslös influencer och söker jobb. Vad ska jag säga till mina geseller? Ja. Men vadå, visar detta, förlåt, nu blir det tråkigt, men att de här följarna, att de inte var riktiga då, eller på något sätt, eller vadå? Jag vet faktiskt inte, jag läste inte, jag fick bara det här, det skickat till mig som en screen. Men det är väl mer eller mindre ett faktum att alla har köpta följare, va? Som man bara lurar på olika juiceföretag.